Foto Andreas L. Eriksson, BILDBIRNHOCKEI 24 mars 2018 klockan 8.58. Han vann Hockeyallsvenskans poängliga. Nu uppges Emil Molin vara klar för spel i Malmö. Det var ett väldigt svårt beslut, men jag måste ta chansen, säger Molin till Hockeypuls. Efter några tunga säsonger i Brynäs, Rögle och Nordamerika gjorde Emil Molin braksuccé under sitt andra år i Modo. Trots klubbens fiasko med missat playoff vann Molin, son till Brynäs-legendaren och Karlskrona-tränaren Ove, hela Hockeyallsvenskans poängliga på 23 mål och 28 assist. Nu lämnar 25-åringen både Modo och Allsvenskan. Nobbar Djurgården enligt Mittmedias Hockeypuls är Molin klar för spel i SHL-klubben Malmö, något även Sportbladets källor bekräftar. Att jag lämnar Modo för SHL är klart, däremot har jag ingen kommentar till att det ska handla om Malmö. Jag vill inte kommentera något innan jag skrivit på något kontrakt, säger Molin till sajten. Enligt uppgifter fick Molin redan tidigt under säsongen ett erbjudande från Djurgården, en klubb han alltså ser ut att nobba. Jag har funderat väldigt länge eftersom jag trivs så oerhört bra i Modo och Örnsköldsvik, men jag har resonerat som så att det skulle bli svårt att säga nej om jag skulle få ett rimligt bud och en roll som passar mig. Hockeymania med Sportbladet hela våren. Slutspel, kval, nyheter. Silly här hittar du guiderna till SHL-slutspelet, herrar SDHL-slutspelet, kvalet till SHL, kvalet till Hockeyallsvenskan. Här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i Hockeyallsvenskan, lagen i SDHL. Här läser du alla artiklar om varje SHL-lag, Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71. Krona, Linköping, Luleå, Malmö, Mora, Rögle, Skellefteå, Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i Hockeyallsvenskan, AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik 24 mars 2018 klockan 8.58.